I norra Sverige, bland renar och fjälltoppar, finns det en golfare som inte alls kan fokusera på jul. Han vill ut på golfbanan och ha en massa kul. En drive och putt han vill få. Häng nu med och se vad Max hittar på. Ja, men vad är väl en dag på golfbanan om inte tråkig, frustrerande och alldeles underbar. Nej, det måste göra något annat.